det är lite nonchalant av Ramos, tror han har mer tid än han har. Mack snabbt på honom och delarna. Silva. Vilken boll av Silva! Och vilket mål av Spanien! Spanska spelarna. Men vi ser högerbacken här. Pekarik somnar till. Uppfattar inte att Alba, som ofta går i den här positionen långt ut. Och en suverän avvägd passning från Silva. Han klackar mycket, men den bollen går fram. Fabregas får skynda sig nu för att lyfta in bollen. Hinner också göra så. Och Alba! Men jag tycker du är helt rätt. Det är ett fantastiskt fint kombinationsspel. Det är nästan Slovakien, så det är väldigt, väldigt jobbigt för dem. Nu är stort press där igen då. Flaggan är nere på Costa. Ja. Och straff, säger jag. Vad säger domaren? Ja, han pekar på punkten. Det är stor möjlighet här att målvakten kommer att tacka med vintern. Han försöker ju verkligen tack. Undvika IOV då och göra 2-0. Här kommer straffsparken. Iniesta i mål. 2-0 Spanien. Ja, påminner om fall i den andra halvleken. Mak. Bra boll. Hamsik skjuter. Och han gör det bra. Yttra om, men helt rätt. Är det någonting man ska göra så är det att utmana. Men med lite bättre målskillnad också. Så Spanien etta just nu. Ja, den stumt. Spelen Kozak och Slovakien och... Se om vi kan lösa det problemet, Johan, under kvällen. Vilken vändning av Silva! Ett rätt bra för det här spanska laget. Se hur snabbt han vänder och han uppfattar att det är ingen... Ja, en bra boll. Vad kan Doris hitta på? Har Ramos mot sig, skjuter! Ett bra avslut! Ja, en liten varningssignal för Spanien då, att man inte får slappna av att... Bara få nära också situationen innan när Silva letade och letade efter... Hörnan mot första ytan där, Busquets. Cazorla. Skjut, ropar publiken, och det gör också Cazorla. Fint spanspel, Juan fram med inlägg. Åh, missa! Från Costa. Ja, titta här. Vad händer här? Casillas kommer ut. Här har vi en frisparken där Slovakien nästan fick en bra... Nej, han passar såklart. Ja, ah,